välkommen till Gråhe-studion. Idag ska vi prata duschar och framförallt inbyggnadsduschar. För vi är många som har rest runt om i världen och sett fantastiska duschinstallationer på hotell som vi också vill ha hemma såklart. Men i Sverige och i Norden så är det här ett ganska eftersatt område. Och det är kanske för att det omges av väldigt många regler och komplikationer. Men vi måste ändå lösa det här. Så därför har jag med mig Boris idag. Ja. Välkommen. Tack Thomas. Du kommer ju från Opex International. Yes, absolut. Och har en hel del erfarenhet, för ni har jobbat med väggnära golvbrunnar. Ja. Som är ett område som då ligger nära det vi ska prata om idag. Ja, det gör det genom båda produkterna finns ju i våtutrymme och båda produkterna ansluter till tätskikt och det ska inte läcka mellan materialen. Så därav den här produkten då, absolut. För det vi ska titta på idag, det är ju inbyggnadslåda eller en läckagebox kan vi kalla det för inbyggnadsarmaturer i badrum. Mm. Och det finns några saker som är viktiga kring det. Det är ju, hur testar vi den här och vad är det för krav som finns på en sån här låda idag? Ja, när det gäller själva lådan, så utan att gå in på detalj, så handlar det ju om att om det skulle hända någonting inne i lådan så ska ju naturligtvis det finnas ett skvallerrör. Eventuellt läckage ska ledas ut och det ska ledas ut på ett säkert sätt och till en plats där man upptäcker att det rinner ut vatten och därigenom så just det, får man inte mynna ut mitt i duschen. Nej. Utan man ska kunna förstå att okej, vänta, jag behöver titta till mina grejer då. Och det som då är intressant är ju att vi bor ju i ett land där vi jobbar väldigt, väldigt, väldigt mycket med träkonstruktion, så det får ju inte läcka inne i väggen, utan när det väl är ett läckage och det uppstår så ska ju det ledas iväg från träkonstruktionen då. För träkonstruktionen, det kan ju skadorna bli väldigt stora. Ja, absolut. Och det är komplexa lösningar. Vi ska ha respekt för det i allra högsta grad. De fyra årstiderna gör ju att materialen rör sig, virket rör ju sig. Det är ju vår och det är sommar och det är höst och det är vinter. Och det rör sig marginellt, men i förlängningen så plötsligt så sitter grejerna lite löst då. Men träkonstruktionen, det är väl det också därför vi har annorlunda regler. Absolut. Än vad man har i många andra länder. Vi har de hårdaste. Mer i betong och Vi har de hårdaste reglerna i världen. Ja. Definitivt. Så om man då tittar på den här boxen som vi har med oss idag. Mm. Vad är det vi pratar om för typ av tester som måste göras för att få den godkänd av alla de relevanta instanserna? Ja, det är ju det som kanske är viktigast, för det finns ju naturligtvis en massa detaljer som man behöver ha koll på. Och det som för installatören och användaren är väldigt, väldigt viktigt, det är ju att vi har försäkrat oss om naturligtvis att boxen är tät, att anslutningen till den är täta, att det går att ansluta skvallerrör och hela det här paketet då. Och det som också är extremt viktigt är ju att i ett badrum så tätskiktar man ju naturligtvis, och det tätskiktet möter ju en ruskigt massa olika material som det ska ansluta till. Det kan vara en fördelare box av plast, det kan vara en fördelarlåda som är pulverlackad, och det kan som i detta fallet vara till exempel en rostfri box då. Och när vi då ansluter till de här olika materialen som hantverkare möter, så måste vi ju vara säkra och trygga med att det faktiskt sitter kvar över tid. Och att det sitter kvar efter att det har utsatts för vatten, och det kanske är små rörelser i en träkonstruktion. Och det kan vara värme och det kan vara annat som frestar materialen, konstruktionerna då. Och för att vi ska vara trygga med de här lösningarna så testas det ju hårt av olika organ i Europa och för vår del i Sverige och Norden. Så de tre viktigaste delarna som jag har förstått är alltså att boxen och de olika genomförningarna är täta. Mm, absolut. Att det finns ett skvallerrör. Absolut. Där eventuellt läckage ska läcka ut. Ja. Och sen att manschetten ansluter till boxen. Ja, vi måste ju kunna bevisa, vilket vi har gjort genom testinstitut då, så måste vi kunna bevisa att manschetten faktiskt sitter fast i boxen och att inte den plötsligt börjar släppa när du drar på vatten eller du drar på varmt vatten, eller det kan vara kyla eller någonting annat som påverkar, eller tid. Att du inte har helt enkelt applicerat det på ett sätt som gör att det sitter kvar i detta fallet det rostfria underlaget då.
Och sen den tredje delen då, att manschetten är systemgodkänd mot de olika våtskikten på marknaden. Det finns ju en sagolikt stor mängd tätskikt. Och varje tätskikt är ju ett system. Och system innebär att när man tätskiktar så är det viktigt att vi använder det som ingår i systemet. Det vill säga de limsorterna eller vad som nu ska appliceras. Då. Och då måste vi försäkra oss om att det tätskiktssystemet som vi ansluter mot den här manschetten faktiskt ansluter mot manschetten. Och att inte det... Och att också det är beständigt också. Att det är beständigt, det är ju AO. Det här är absolut ett område som där det finns risker genom att vi står och duschar precis intill blandaren och det kommer garanterat vatten på den. Ja, såklart. Så definitivt, det här är ingenting som... Det är ingen gissningslek. Men vi kan väl göra så här. Vi tar och tittar på en installationsfilm som vi har gjort tidigare. Har du sett filmen, Boris? Ja. Har du någonting att tillägga där? Nej, jag... Det finns ju många olika sätt att applicera våtskikten mot manschetten. Absolut. Och där ska man ju följa de olika tätskiktsleverantörernas metod. För den här är ju systemgodkänd med ett stort antal tätskiktsleverantörer. Och där är det ju jätteviktigt att det tätskiktet som du jobbar med, där finns det en manual som talar om att vilket lim exempelvis ska du använda mellan det tätskiktet du jobbar med och den här manschetten. Och det måste ju följas av det enkla skälet att det är så det är testat. Och det är genom det som vi kan då garantera att det håller. Och gör man det här på rätt sätt, då utgör ju faktiskt lådan en del av badrummets tätskikt. Absolut, den blir ju definitivt en del. Den blir ju en del av systemet, bokstavligt talat. Absolut. Det är... Gott. Mm. Nu är den här boxen framförallt utvecklad för Groes Smartbox. Ja. Och det är ju hjärtat i Groes duschprogram för inbyggnadsduschar. Med den här som en kärna så finns det alltså över 100 olika varianter. Med enhandsgrepp och det finns termostater och det finns de här smart control-tryckknapparna. Det finns en uppsjö av färger. Så vi kan väl ta och titta på några installationer och faktiskt se hur snyggt det kan bli i ditt badrum där hemma. Det såg ganska trevligt ut, va? Ja, ser absolut. Ut så hemma hos dig, Boris? Nej, inte ännu, tyvärr. Jag måste säga att för den som ska välja en ny blandare till badrummet och ska bygga om sitt badrum så skulle jag ju aldrig, köpa någonting innan jag har kollat in det här med inbyggnadsblandare. Ja. För det är absolut vardagslyx så tillvida att det känns fantastiskt när man ser det och när man använder det och hela det.
Och utöver det så är det ju, det sparar ju plats. Så det kan tyckas som att det är väldigt lite plats, men en dusch blir plötsligt rimligare genom att blandaren finns i väggen och inte utanpå som det ser ut hemma hos mig. Och nu kan man alltså göra det på ett bra och säkert sätt. Absolut, yes. Bra. Definitivt. Mm. Tack så mycket, Boris. Ja, tack Thomas. Vad rent när jag har det här. Och därmed så säger vi tack adjö. Vill ni läsa mer om boxen så kan ni göra det på lekagebox.se. Och hela Groes sortiment av inbyggnadsduschar hittar ni självklart på groe.se. Tack så mycket. Hej. Tack, hej.